Hej och välkomna till Växjö och till Svenska mästerskapen i schack som vi tjuvstartar idag men som börjar med de tyngre klasserna, SM-klasserna, imorgon lördag. Vi ska nu lotta Sverigemästarklassen och vi har ett otroligt spännande startfält med flera tidigare mästare. Inte minst tidigare, du har ju vunnit i Växjö tidigare här 2008, det är lite kul. Johnny vann för ett par år sedan, Daniel har ju vunnit här och Seo också, Jumin har ju vunnit. Så att vi har flera mästare på plats, väldigt spännande. Och sen har vi regerande juniormästaren också som får bekänna färg här nu mot 9 tuffa spelare. Milton, du har ju möjligheter också nu, du spelade jättebra förra året i Helsingborg. Så nej, mycket bra startfält, det är vi extremt nöjda med. Och sen har vi regerande mästaren Mr. Seabook också som vi är glada att han vill försvara sin titel då, eller försöka försvara den från förra året. Vi ska förrätta lottningen och till vår hjälp så har vi domarbasen i Sverige, Tapio Tikkanen. Jag hoppas att du är förberedd. Ja. Då kör vi igång tycker jag. Tack. I Sverigemästarklassen har vi lite extra regler. Klubbkamrater får inte mötas i de två sista ronderna. Vi har en 40-dragsregel. Det är inte tillåtet att bjuda, givetvis då inte anta, remi förrän båda spelarna har gjort 40 drag. Mobilförbud gäller. Jag hoppas att ni har informerats om det. Den klädkod som gäller. Ni ska ha fått mejl om det. Sen ankomst om man kommer mer än 30 minuter efter ronden start. Jag kanske kan ta normkraven på en gång. Alla IM behöver 6,5 poäng för en stormästarnorm. Och Johan behöver 4,5 för en IM-norm och 6 för en stormästarnorm. Då lottar vi. Vi går i rankingordning, så Vitali Seabook. Sex. Platon Galperin. Två, Platon Galperin. Erik Blomqvist. Åtta på Erik. Jag minns EU. Nio, jag minns. Brokander. Fyra på Martin. Daniel Sundsesen. Fem på Daniel. Tio.
har är Johan Östlund. Tre. Tre på Johan. Då så har vi förrättat lottningen för årets Sverigemästarklass och den börjar imorgon klockan 15.00. Och sen spelar man ju en rond om dagen som ni vet. Och tiderna varierar något under veckan, men det normala är klockan 2 eller klockan 3 som man startar. Så välkomna att följa SM nu under veckan här, och vi har otroligt många live-räden i år, 52 stycken tror jag, så att vi följer väldigt många klasser. Och samtliga partier i de här tre klasserna vi har lottat ikväll är ju live-sända såklart. Så stort tack från oss här i Växjö. Jag har en sak till. Ja. Vad gäller Sverigemästarklassen och junior-SM så är det särspel om första platsen om det är delad. Särspelet sker då en timme efter att de inblandade spelarnas parti har slutat. Och det sker i form av snabbschack och eventuellt blixtarmageddon. Fem partier. Två partier. Två partier. Två snabbschackspartier. Om det är lika då. Ja, ett poäng. Två blixtpartier. Och jag begynner. Det är ingen Sverigemästarklass. Never happened history. I'm gonna see if it should happen in this. Vi får se hur spännande det blir om det blir särspel. Hörrni, vi avslutar. Tackar för oss här.